Hej och välkomna till denna film som ska handla om miljögifter. Ett miljögift är ett gift som har en giftverkan på levande organismer. Gemensamt för miljögifterna är också att de är stabila. Det betyder att de inte kan brytas ner så lätt utan finns kvar en lite längre tid ute i naturen. Alltså som jag sa, ett miljögift bryts ner långsamt och det är det man menar med att miljögift är stabilt. Miljögiftet kan också omvandlas till ett mindre giftigt ämne. Och det som är med det här miljögiftet och att det är stabilt ger också att den har möjlighet att spridas och utöka sin giftverkan under väldigt lång tid. Människan har under de senare 100 åren hanterat en allt större mängd kemikalier. Man har framförallt sett många industriella processer som kräver olika kemiska ämnen för att fungera. Det har också bidragit till att föroreningarna har ökat. Framförallt kunde man se under 1960-talet som hade en tillväxtperiod där många nya kemiska ämnen introducerades. Precis när man började använda de här kemiska ämnena så visste man faktiskt inte så jättemycket om dem. Men för många av dem blev det faktiskt ganska tidigt uppenbart att de gav skador på ett eller annat sätt. Till exempel så började man stöta på fler och fler döda rovfågelungar. Och då kunde man se via analysen att det fanns ämnena PCB och DDT. DDT är ju de här sköra äggskalen som gjorde då att rovfågeln helt enkelt kläcktes för tidigt och dog. Och PCB och DDT var alltså ämnen som användes väldigt mycket under den här tiden. Om vi tittar på utsöndring. En utsöndring är alltså hur kroppen gör sig av med giftet. Och då ser man framförallt att de här vattenlösliga gifterna lätt kan utsöndras genom urinen. Många av våra ämnen är fettlösliga och då måste den först gå genom levern som omvandlar de här fettlösa ämnena så de blir vattenlösliga. För att fettlösligt ämne kan vi inte kissa ut utan vi måste först omvandla till vattenlösliga. Det som är problematiskt med de här helt fettlösliga ämnena är ju att de stannar kvar väldigt länge i kroppens fettvävnad. Och det gör att man bygger upp en koncentration av mer och mer av det här ämnet. Och till exempel om man bantar eller man utsätts för svält så kommer de här fettvävnaderna att användas. Och då kommer den också frigöra de här ämnena som är lösta i fettvävnaden. Man kan också se att vissa miljögifter kan utsöndras i modersmjölk. Jag tänkte nu att jag skulle gå igenom några olika exempel på miljögifter. Vad det är för någonting och var de kommer ifrån och så vidare. Vi börjar med PCB som betyder polyklorerade bifenyler. Det här ämnet är väldigt stabilt och har en låg ledningsförmåga. Och det är därför man kan använda det här som isolervätska i kondensatorer och transformatorer. Så det är alltså på grund av dess egenskap att de inte kan leda ström och andra saker så väldigt bra så kan man använda det som en isolervätska. Man kan också se att man kan använda det som en mjukgörare i olja, färger och fogmassor. Men det har varit många allvarliga problem med det här giftet, eller det här ämnet, som gjort att man totalförbjöd det i Sverige 1978. Det man kunde se var ju bland annat att den störde fotosyntesen hos växtplankton. Det blev hormonrubbningar, ämnesomsättningsfel och sen också att den störde eller gav problem med fortplantning. Nästa ämne jag tänkte ta upp är DDT som betyder dichlorifenyltrichloretan. Det här är ett bekämpningsmedel och den förbjöds faktiskt redan i Sverige 1975. Men fortfarande så används det i tropiska u-länder mot malaria. Så att DDT kan alltså användas mot malariamyggor. Väldigt effektivt men också väldigt farligt. Men vi har inte problem med malaria och malariamyggor på det här sättet i Sverige. Så därför har inte vi kanske haft det lika jobbigt med att avveckla DDT som u-länderna i tropikerna har.
Det man kunde se med det här miljögiftet är också att den här stör reproduktionen hos fåglarna. Och de här äggskalen förtunnas, vilket gör att de här fåglarna då kläcks i förtid. Ett exempel på en fågel som fick en rätt så kraftig törn av den här DDT är havsörnen. Nästa jag tänkte ta upp är dioxiner. Dioxin är egentligen ett samlingsnamn, det är inte bara ett ämne, utan man kan säga att det är cirka 210 ämnen som är klorerade av likartade ämnen och sen binds de ihop av små syratomer i mitten. Dessa dioxiner är fettlösliga, de är stabila, vilket miljögifter är, och har en halveringstid. Och det betyder att om man har en mängd ämne så är det den tiden det tar för ämnet att brytas ner till hälften. Det kallar man för halveringstid. Och halveringstiden i människan är 3-5 år och i jorden 10 år. Dioxinerna är alltså en restprodukt vid förbränning. Nästa ämne vi tänkte ta upp är kvicksilver, som är en giftig tungmetall. Den har låg kokpunkt och är i vätska och kan avdunsta till ånga i luften. Metylkvicksilver är ett väldigt otäckt ämne och fram till 1966 så användes det för betning av utsäde. Men kvicksilvret konstateras redan på 1960-talet ha en rad olika negativa konsekvenser för både människan och för omkringlevande djur och så vidare. Man såg till exempel att många fågelarter minskade i antal på grund av den här kvicksilverförgiftningen. Det som är farligt med den här metylkvicksilver, som är egentligen en metylgrupp kopplat på kvicksilvret, är ju att den kan passera kroppens membran och lagras i hjärnan. Och fortfarande kan vi se att Sverige har tusentals sjöar med förhöjda halter av kvicksilver. Kadmium har en halveringstid på 20 år, det är ganska länge. Och är förbjudet faktiskt, men inte i laddningsbara batterier. Vissa växter tar upp kadmium, till exempel vete, ris och tobak. Och det vi kan se i symptom är ju njurskador och urkalkning av skelett. Bly fanns innan i bensin, men det har man inte längre. Har en halveringstid i skelettet på 10 år, annars 1-2 månader. Kan lagras i skelettet och hämma blodbildningar så att man inte kan bilda blod på samma sätt. Bromerade flamskyddsmedel används bland annat inom plast, textil och elektronikindustrin och är alltså ett flamskyddsmedel. Det betyder att man kan då lägga det på till exempel en plast, vilket gör att den inte ska ta eld lika lätt. Alltså ett skydd mot brand. Själva det här bromerade flamskyddsmedlet har man sett kan påverka både levern och sköldkörtelns funktion. Det var lite snabbt, kort och snabbt, om några olika typer av miljögifter. Jag tänker nu gå igenom tre begrepp som också är bra att ha med sig när vi pratar om miljögifter. Det första är bioackumulering. Och det är om ett ämne tillförs till kroppen fortare än vad det kan utsöndras. Och då stiger den här koncentrationen av ämnet i kroppen. Det man kan se är då alltså till exempel att äldre individer har högre halter än yngre, eftersom att de har levt längre och därför kunnat tillföras ämnet under längre tid. En biomagnifikation är när miljögiftet anrikas i näringskedjan. Till exempel om en individ äter tre andra individer så kommer den ha mycket mer miljögift i sig eftersom den får äta fler. Liten tillbakablick kan ni göra i så fall också om ni kollar på filmen om ekologi och ekosystem. Det går igenom hur näringskedjan går till och framförallt näringspyramiden. Där man ser också kan förstå hur miljögiftet då kan anrikas. Vi har också något som kallas för en biologisk halveringstid. Det är det tiden det tar för kroppen att utsöndra hälften av ämnet. Avslutningsvis ska vi beröra begreppet giftighet eller toxicitet som det också kallas. Man brukar säga att man ska mäta hur giftigt ett ämne är. Och då mäter man det i något som kallas för LD50, som betyder dödlig dos 50%. Det vill säga den dos som dödar 50% av alla försöksdjur.
Och ju högre det här LD50-värdet är, desto ofarligare är då ämnet. Alltså det behövs en större dos då för att döda 50% av försöksdjuren. Här har jag en tabell som visar olika steg. Det betyder att det är inte särskilt toxiskt eller giftigt om man behöver tillsätta 15 gram per kilo kroppsvikt. Medan det är väldigt, väldigt giftigt om man inte ens behöver 5 milligram per kilo kroppsvikt. Som exempel har vi då dioxin, DDT och aluminiumklorid. Och då kan ni jämföra deras värden med tabellen och lista ut vilken är toxisk, hur starkt toxiskt är det och så vidare. Så titta på den här och fundera, var någonstans ska vi sätta in de här? Det var allt för det här. Tack för att du tittade.